två sonater, en av Beethoven och en av Stenhammar. Beethoven börjar och det är en ganska kort sonat på två satser. Den kallas för Att Therese och den tillägnades Beethovens student Therese. Och det finns många historier om den här sonaten. Och det sägs att Therese var ett av Beethovens kärleksintressen och han kanske till och med ska ha friat till henne. Och man tror att Fyr Elise kanske skulle ha hetat Fyr Therese egentligen. Men Beethovens förläggare tyckte inte att det klingade lika bra. Så det blev Fyr Elise. Lite snoppet för Therese, för det är ju typ Beethovens absolut kända verk. Bland alla människor nästan. Men så blev det i alla fall Att Therese. Och den går i fistur som är en ganska ovanlig tonart för Beethoven. Nästan bara svarta tangenter, vilket också man tror att Therese ska ha sagt att hon tyckte var väldigt jobbigt att spela på de svarta tangenterna. Så att Beethoven skrev då bara svarta tangenter där. Men sen kommer den andra satsen och den går på mycket. Och det är en sats som baseras på ett tema som ni kanske känner igen. Det är från den brittiska patriotiska melodin Rule Britannia. Thank you.
Thank you.